Hallå! Det är vi som kommer att vara guider i Val d'Isère. Jag heter Daniel och här har jag mina två kära kollegor. Jag heter Emily. Och jag heter Rebecca. Jag ska berätta om mitt bästa skidminne som jag har. Mitt bästa minne utom. Och det är faktiskt när jag var på säsong i Tink förra året. Så åkte jag upp i slutet av säsongen. Så åkte jag upp med liften. Först tidigt på morgonen. Upp på glaciären. Och var först ner för en stor och bred backe där med manchesterrefflad snö och så. Det var hur fin utsikt som helst. Solen sken, blå himmel. Det är det bästa skidminnet. Och jag glädjer mig bara sinnssykt mycket till att få en säsong igen. I det jag syns är helt klart det fedaste skiområdet ever. När jag säger något, ni säger lander. Något! Lander! Något! Lander! What up? Lägg av till. Ja, vi måste göra det.